brukande. Han var för fan hög som ett hus och full som ett jävla ägg. Och han körde av vägen. Ja, men nu hävdar de ju båda två att det faktiskt var hon som körde bilen. Kom igen. Och vi måste ha väldigt starka belägg för att kunna ta ett barn från sina biologer.